Morgan! Oh! Morgan! Oh, vänta lite då. Nej, det gjorde jag. Aj, så var det väl inte? Så var det absolut inte. Ja, så var det. Nej, så var det inte. Nej, vänta. Hur ska vi... Jo, vänta, så här var det. Nej. Och så. Så. Oj! Nej, oj! Lasse! Rakt i potatisen! Ja, förlåt. Vilket alltså, strul! Ja, det var struligt där. Så. Förlåt Eva. Bollarna. Va? Bollarna. Oj, jösses. Bollarna? Nej! Säckarna. Det här är ju struligt alltså. Nu är det fel. Så, bilen igen alltså. Nej. Vilket strul. Nej, du kan inte stänga dörren. Oj. Ja, så. Vänta lite då. Vänta lite nu. Nu ordning om redan. Säckarna. Så. Oj. Så. Jaha. Kan vi här igenom? Säckarna. Här är säckarna! Ja, sådär! De var inte där! Vilket strul! Ja, så. Nu, mot boden till min affär med säckarna! Ja, väver där! Ordentligt nu! Ordentligt! Nej! Vänta lite grann! Nej! Nej, jag vill inte vara med om det. Det är ju så struligt. Ta det lugnt nu. Vad ska vi? Vilka klantskallar. Det här blir ett fall för strulmannen. Vänta lite. Vänta lite nu. Lite ordning om redan nu, okej? Okay? Ja, lite ordning om redan. Uppladdningsbara batterier. Vet ni, kan man uppladda, kan man ladda om dem hur många gånger som helst? Eller kan man bara kanske ladda upp dem ungefär 1000 gånger? Ja, antingen om man kan ladda upp det här uppladdningsbara batteriet 1000 gånger eller hur många gånger som helst. Ja, upp till 1000 gånger. Alltså, kan man ladda upp dem hur många gånger som helst? Eller bara man kan ladda upp dem hur många gånger som helst. Eller nej, bara upp till 1000 gånger. Ja, för om ni vet det, ska jag ringa in på 0432 118 1286. Och varje samtal kostar 153 000. Nej. 158 kronor per samtal. Nej, 58 kronor. Nej. 0340 14110. Och 58 kronor per samtal. 0718 32. 30. Nej, vänta lite. Ja, 30 någonting sånt där. Vilket styr. Alltså, det blir någonting fel. Alltså, ja, 0718 110 30. Och varje samtal kostar 158 kronor per samtal. 158 öre. Ja, 158. Nej, 59 öre. 59. Förlåt. 59 öre per samtal. Okej. Ja, alltså. Men då har vi klart av det. Uppladdningsbara batterier. Ja, de går att uppladda om hur många gånger som helst. Nej, bara upp till 1000 gånger. Okay. Tävla. Okej, okay, lite ordning och reda här nu. Nej, Morgan. Och så om jag nu lägger ner dem här i. Kommer det här? Nej. Så. Vad? Pum!
vägen? Tippenklubben! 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 Wow! Tippenklubben! 195 000 medlemmar! Yes! Va? Nej, 195 000 medlemmar? Nej, 95. 95, 95 000 medlemmar. Eller? 95 000. Alltså, vilken grej! Han bara flög! Oh, strulmannen! Jag fick massa skrot i ögonen av honom för att det är hela farten. Men när han var uppe och vände alltså. Ah, när han var uppe och vände. Bara, vad är det nu? Alltså, vilken loop! Ja, visst. Och sen när han åkte rakt in i trät och hela trädet välde. Det var roligt. Och vilken bula han fick i pannan. Boom, oj, men han gjorde så. Pow, så var han borta igen. Ja, det är fantastiskt. Han körde på rygg bara så. Ja, han åkte på rygg. Ja, visst. Allvarligt talat. Vi har fått in, vi får in så mycket brev alltså, och jag är så lycklig. Ja, han är så glad. Visst alltså. Lasse, vill du läsa? Lasse, idag får du läsa alla. Är det från Pierre här? Nej. Vill inte du läsa Fredrik? Fick jag inte läsa igår så behöver jag väl inte läsa idag heller. Men du kan väl läsa från Pierre? Nej, men läs. Ja, men den här är jätterolig. Gud, vilken rolig. Nej. Okej då, tar jag Fredrik Klang från Ljusdal. Pantat burkar, lagt batterier i batteriholk och kastat glas i glasiglo. Ja, men Lasse, kom. Jättebra. Men alltså, den kunde du ha tagit om du ville. Du kan ju läsa här nu. Pierre Andersson i Åhus. Pierre Andersson. Jag och pappa var i skogen. Vi var borta. Vi bor nära och där har vi plockat glasskärvor som några har tagit sönder och tomburkar har de tagit, ja. Jo, kan du inte läsa den? De har packat massa glasskärvor. Jo, men. Lasse, här är en som har ritat. Jag ritar Lasse där ju. Du är jättesöt. Kolla vad fin. Ja, nej, den kan du läsa. Nej, läs ni. Som igår. Mm. Jag vill inte läsa någonting. Patrik Claesson. Vill du inte läsa Patrik Claesson? Titta vad det står här. Vad står det här, Lasse? Oj. Två åker. Oj då. Två åker. Ja. Kan läsa. Nej. Läs ni. Två åker. Patrik Claesson, två åker. Plockat skräp, pantat burkar och flaskor. Batterier har jag slängt i batteriholken. Vi har Morgan, vi har Lasse. Jättebra, Patrik. Ja, men den där var ju rolig. Mockfjärd. Det är roligt. Gud vad rolig, Morgan. Jon Solander från Mockfjärd. Pantat burkar, färget, slängt glas i glasiglo, slängt batterier. Jag har pantat P3-flaskor, vi har en kompost och tippen är bäst. Har du det, Lasse? Nej, ni får läsa. Här har vi Danny Kjellin. Nummer 5 idag från Boden. Gissa vad han har gjort då, Lasse? Nej, det vet inte. Ni får läsa. Jag har pantat burkar och flaskor. Jättebra! Och nu får Super t-shirt, yeah! Nej, stopp! Ni fem får ett tippen badlaka! Här kommer det! Bra, Lasse! Ja, men ni kan läsa. Jag bara flög förbi han, den där strulmannen. Såg du honom igen? Ja, titta, såg honom, för handduken åkte nämligen förbi, nämligen, va? Ja, men han fick ju tag på den nästa. Nu kommer den. Okej. Okay. Jag har Emily Löf från Borlänge. Jag har varit ute med mitt dagis och samlat skräp och jag sorterar alltid våra sopor hemma, så ritar jag på miljövänligt papper. Ja, från Borlänge, just det. Emily. Jättebra. Här har jag en alltså. My Sanna Wiman ifrån Skarpnäck. Vill du inte läsa? Nej. Ja, min mamma och jag... Du läser ju ändå. Sluta, får inte du läsa överhuvudtaget. Min mamma och jag har samlat tidningar och burkar och glasflaskor och batterier i retur. Jag och min kompis har samlat glasskärvor och skräp i skolan och använder vi miljövänligt papper och återvinner papper. Tippen är proffsiga. Okej, vi är lite proffsiga. Proffsiga? Proffs, we are proof. Lasse, den här tjejen, vad söt hon var. Kom, Morgan, ser du vad söt hon är? Och Anna-Klara. Karinger på Barkarö bygatan 111 ser det ut som. Lasse, hon är så söt. Ja.
Men hon har inte skrivit var hon bor någonstans. Nej, jo, men Barkarö är det nog. Jag har varit vid containern och plockat plast och plastpåsar och lite sånt och slängt glas i en glasiglo och pantat burkar och flaskor. Jättebra! Vet du vad hon har gjort? Nej. Hon har ju alltså plockat sånt skräp som man slänger runt containern. Det är glasiglo och sånt som folk bara kastar där. Ja, jättesmart! Det. Bra, Anna-Klara! Visst, jag tar henne här. Jag vill läsa nu, Vill du läsa? Ja, jag måste. Kan du läsa här då? Ja, Lasse måste få läsa. Ja. Oh, det var jobbigt. Jenny Kjellman i Kälarne. Nej. Jag har pantat 40 flaskor och plockat upp glasbitar på vägen. Sju år Jenny. Och så ser man en bild på henne där. Men det tog så lång tid, Lasse. Ja, men nu får jag. Ja, då tar du den absolut sista. Den sista. Den här, Lasse, den är rolig. Yes. Ser du, 510 burkar. Nej, men det fick du inte så här. Du sa och fångat grodyngel som låg i ett vattentomt dike och lagt dem i vatten. I. Ja, Dick Edin från Älvsbyn. Vad bra! Det ska jag ta hand om. Ni! Fem! Ni får en sån här! Titta, en t-shirt! Nej! Dickor och... Vad är det nu? Det skulle jag ju säga. Men nu tänker jag kasta iväg den här. Ja. Får jag den bara så ska jag kasta? Du, jag träffade två killar igår som sa så här: Morgan, hur blir jag medlem i Tippenklubben? Ja, har du träffat mig så hade jag ju vetat det. Okay. Vad sa du då? Nej, men då sa han så här: Stopp! Nej, vänta! Nej! Okej, okay, först så springer man till posten. Kom igen nu, Lasse! Morgan, ta rätt dörr nu då! Men, vad ska du säga? Kom igen nu! Och sen så köper man en tippenpåse. Den ska jag ha. Och så gör man något för miljön. Ja, till exempel då lämnar in sina nickel-kadmium-batterier. Vad heter det? Nickel-kadmium-batterier. Vilket svårt ord. Ja, men man ska lämna in dem i alla fall. Ja. Ja, och så när man har gjort det då, va? Så fyller man i på kortet vad man har gjort för miljön. Mm. Och så lägger man det i kuvertet och sen lägger man kuvertet på lådan. Nej, i lådan. Ja. Men sen är man medlem. Ja. Just det. Specialuppdraget. Det är ju hela den här veckan. Specialuppdrag. Just det. Vadå? Alltså då har man chansen. Nu har man alltså chansen. Man har chansen också, va. Men just den här veckan. Det är bara två dagar kvar. Rakt i ansiktet. Förlåt, vad strul. Vi måste lämna in alla de här nickel. Man ska få ut dem på den. Aj! Men jag kan ta. Nej. Man ska nämligen plocka ut de här nickel... kadmiumbatterierna ur de här. Och sen ska man lämna in dem. Strulmannen. Vad ska... Nej! Wow! Nickel, kadmium, batteri, varsågod. Jag måste ha mat! Vad är det man håller om nu? Jag måste ha mat! Min kraft! Nu skriver jag av nickel, kadmium! Gott. Vad gör ni? Nej, det är så mycket gröt. Jag måste ha vatten också.
Vatten! Duschen! Hur är mannen? Hur duschar lilla strulmannen? Hjälper ni mig? Jag hjälper honom. Jag tar upp strulmannen i duschen. Ursäkta oss lite. Strulmannen! Så ja. Då kanske vi får bort allihopa. Nickel kadmium. Jag ska försöka här. Jag kommer. Nej, nu försvann han ju. Hur gick det med honom? Var är strulmannen? Han har tagit vägen. Men det verkade som om han blev bra när nickelkadmiumet försvann från honom. Just det! Vänta lite. Det stämmer! Det här, va? Kan inte du stänga av vattnet, Eva? Stäng av vattnet! Hallå! Bra. Ska vi se. Det här med nickelkadmium och sånt, va? Imorgon, va? Så måste vi samla in alla de här grejerna. För det här får ju inte hända en gång till. Tänk om man får sånt på sig. Och tappar all sin kraft. Och blir som strulmannen. Så, imorgon, måste vi fixa detta. När vi kommer till Örnsköldsvik så måste alla som kommer dit, de måste ta med sig all sån här nickel-kadmium-grejer. För det är så fruktansvärt jobbigt att få det på sig. Och det måste man hämta bara. Så är det. Ja. Så ta med alla såna här apparater, alla batterier till Örnsköldsvik. Om det är någon som har tänkt att komma till Örnsköldsvik imorgon, va? Så kan de ju liksom ta med sig de här. Gå till pappa, fråga pappa, har du en rakapparat som är sönder? Pappa, har du en mobiltelefon som är sönder? Mamma, har du någonting så här som är sönder? Alltså med nickelkadmium i. Ta den, gå till den och lämna den till oss. Ja. Okej. För det får inte hända så som det hände med aj. Vad struligt. Vadå? Jag ser ingenting. Va? Va? Är ni mörkrädda? Mörkrädd? Jag blir jättemörkrädd nu. Alltså jag blev ju lite mörkrädd när jag såg Kenneth. Och vad som hände med honom? Jag är jättemörkrädd, det blev helt, jag ser absolut ingenting. Men vänta, om du tittar lite så kan vi kolla på vad du är mörkrädd. De spelar flipper och grejer och helt plötsligt så blir det på riktigt liksom. Ja, fattar du? Flipper på riktigt! Det är på riktigt i verkligheten! Damon! Oh, Damon! Tjenare! Hur är det? Det är bra. Var ringer du ifrån? Jag är från Östergötland. Vad sa du? Östergötland. Östergötland? Ja. Men bor du i Östergötland alltså? Ja. Var någonstans? 2 mil utanför Linköping. Linköping? Ja, Linköping. Okay, Linköping. Okay. Jenny? Ja. Hallå Jenny. Hej. Hur är läget? Bra. Var ringer du från? Fagersta. Fagersta. Var ligger det? I Västmanland. Ja, det ligger ju rätt långt upp. Ligger det nära Örnsköldsvik? Nej. Det gör det inte. Gör det inte det? För om du hade gjort det, va, så hade du ju kunnat komma dit imorgon. Mm. Eller 9. Mm. Du kanske åker dit kajen. Nej. Du har inte tid med det eller? Nej. Eller du tycker inte det är roligt? Nej. Kan du inte fråga om någon vill köra dig upp? Nej, det går nog inte. Men du kan ta flyget kanske imorgon då? Ja, just det kan man göra. För det går väl att flyga från Stockholm. Du kan åka ner till Stockholm, ta flyget från Stockholm upp till... Nej. Eller? Så kan vi ses på kajen? Klockan 9? Nej. Vad var det rätta svaret? Jenny? Högst tusen. Det var rätt. Applåder och grejer. Det är rätt då. Damon, du sa också högst tusen? Ja. Ja, just det. Bra Damon! Vad gör man efter högst tusen? Då lämnar man in dem i en batteriholk. Nästan. Vad säger Jenny? Man går till affären. Du Jenny, vem var det som hjälpte dig? Vi hörde nog att de viskade. Vem var det? Mamma. Var det mamma? Kan inte vi få snacka med mamma lite? Okej då. Okej. Kommer mamma. Mamma nu. Hej mamma. Hej. Hallå. Vad heter du mamma? Inger. Var ringer du ifrån? Samma ställe. Hej min bror. Det var ingen mamma. Nej. Fattar du väl? Hon gick ju bara och satt in. Hur gammal är du? Hur gammal är du? 46. Åh! Oh, gud vad hon är gammal tant! En riktig kärring! 46 år! Ja! Herregud! 86! Det är ju snart, det är bara att gräva ner så här blir kompost. Tycker du? Ja. Ja, alltså, nej kanske. Är du med i tippenklubben? Nej. Va? Är du inte... Nej. Ja,
jag skrattar du bara. Skrattar du bara? Kan du se på detta som du ser nu? Det är inte så roligt. Jo, jag tycker det var fint. Ja, och ganska fint är det. Ja. Ja. Nu går du med i tippenklubben. Ja. Lovar du? Ja. Okej, bra. Ja. Vet du hur man gör? Ja. Hur gör man då? Hur gör man? Man går till posten. Bra. Och köper. Just det. Ja. Man går riktigt, man slår en volt innan utanför posten. Ja, men då slår jag hjärmen. Just det. Nej, nu snackar vi Jenny här alltså. Mamma. Ja. Hej då mamma. Hej då. Jenny. Skynda dig Jenny. Hallå. Hallå Jenny. Vad skönt. Damon. Ja. Får fråga en sak. Brukar det strula till sig för det här också sådär? Har du haft sådana här dagar du vet såhär som strular till sig? Ja. Vad har det hänt då till exempel? För 4 veckor sedan så blev jag påkörd av en bil. Nej! Och det var strul. Har du blivit du det alltså? Ja. Hur gick det då? Ja, just nu ligger jag på sjukhus med en pinne rakt genom benet. Ligger du på sjukhus nu? Ja. Har du massa kompisar som är runt omkring dig? Ja, en. Wow! Ja, du har ropar. Ligger du på sjukhus alltså? Ja. Vilka är det som ligger där i rummet med dig då? Det är en liten kille som är 2 år som heter Oliver. Jaha. Ja, han måste du hälsa från oss liksom. Ja. Hälsa Oliver. Ja. Men aha, så vad är det för sjukhus? Det är universitetssjukhuset i Linköping. Är de snälla mot här? Ja. Får du gröt? Ja. Du får det? Ja. Men de häller inte ut över hela dig liksom? Nej. Nej, det är tur det för det. Men alltså du ligger med en stor pinne rakt in i benet då? Ja. Gör det inte ont? Nej. Du tänkte om pinne rätt genom benet. Ja, men Damon fixar det alltså. Hur länge ska du vara på sjukhuset då? Ja, i 2 veckor till ungefär. Två veckor till. Ja. Men då är inte du är inte medlem i tippenklubben ännu nu. Nej, fast jag var det förra året. Du var det förra, men det är okej okay, alltså. Du får specialtillstånd okay, alltså. Att inte vara med. Jag tycker han kan, vi fixar så han är med liksom. Ja, det gör vi. Vi skickar dit alla tippengrejerna till dig. Det gör vi. Så är du med från och med nu liksom. Mm. Det, eller? Okay, ja. Så måste vi göra. Vi ska göra någonting särskilt nu va? Nej? Ja. Jo, vi ska ju tävla. Vi ska tävla. Ja, just det. Precis. Okej. Vet du vad det är för tävling då? Ja, jonglering. Jonglering. Jenny? Ja, jonglering. Jonglering-tävling. Okej, vem vill hålla på mig? Ja. Damon! Mm. Vi är sjukhuskompisar, då alltså. Ja. Hur ska vi göra liksom? Vi vinner helt enkelt. Ja. Ja, det gör vi. Vi vinner helt enkelt. Det är så ni gör. Ja. Jenny? Mm. Hur ska vi göra? Vi ska vinna. Ja, vi ska också vinna. Nej, men det blir ju problem då. Det blir lite struligt då, va? Jag och dig. Ja, men jag och Jenny ska vi... Vi får se. Må bäst vinna, liksom. Må bästa man vinna, ja. Eller tjej, eller så. Ja, okej. Okej? Okej. Damon, du ska hålla reda på den här bollen. Mm. Och jag gör så, buff. Jenny, du ska hålla reda på denna bollen. Ja. Och det här batteriet, nickel-kadmium-batteriet. Okej? Okay? Skuff. Kör vi! 1, 2, oh, du har redan börjat. Okej, förlåt. Vilket strul alltså. Nu strular det igen här. Nu, det är den här du ska lära på. Jenny? Ja. Mm. Okej, okay. 1, 2, 3. Gå en pinne rätt genom benet. Wow. Alright. Okej. Okej, det är Monica, vilken är det? Är det den? Mm. Är det den? Nej. Är det den? Ja. Okej. Okay. Jenny, är det den? Nej. Nej. Är det den? Ja. Oops. Okej. Okay. Jajamensan. Jenny. Ja. Damon, rapa din boll. Min boll rapar jag. Oof. Så. Okej, okay, Damon, den bollen. Ja. All right. Jenny? Okej. Okay. Mm. Vilken? Är den? Nej. Är den? Nej. Är den? Ja. Okej, okay, Damon. Är det den? Ja. Ja. Hoppsan, Jenny. Oj. Hoppsan. Ska vi kolla vad den var. Den var inte det. Mm. Hjälper inte mamma dig? Ja, men du, vänta lite, hon är 46 år. Hon kanske inte ser, nej, kanske är blind. Herregud, hon ser inte det, vet du. Nej. Här var den, i mitten var den. Son, vad tog du då? 2-1, va? 2-1, ja, det är sista gången. Sista gången nu. Nu gäller Jenny. Mm. Nu gäller det, håller reda på den. Mm. Ja, och Damon, det håller på den. Mm. Och mamma håller också reda på den om hon kan. Men hon kanske inte ser. Ja, hör du? Hon kan prata! Hon kan prata.
fantastiskt. Ja, vi pratade med oss förut. Ja, just det. Okej, Damon. Jenny. På tre år. Mamma, Anken också! Åh, oh, mamma. Mamma. Den? Nej. Är det den? Ja. Oops. Vad är bestämt? Nu ska vi se. Nu ska vi se. Kolla, kolla. Damon! Du har hört mig och vi vann! Damon, you are the winner! Jenny! Du får en sån här. Jag får era alla autografer. På tröjan liksom? Ja. Eller på kassettbandet? T-shirten. Titta. Mamma? Mamma, vill du också ha autograferna? Ja. På papper. På papper? Ja, på dasspapper. Får vi skriva stort? Ja. Mamma, du kan få ett badlakan. Du får badlakan. Ja, är det okej, mamma? Ja. Hej då, mamma. Hej då. Hej då, Jenny. Lyssna väl. Ha det. Hej då. Hej då. Damon. Ja. Wow! Vilken dag! Tänk när de går ronden. När läkaren kommer så kan du bara ligga där. Jag vann! Jag är bäst! Ni kan hålla på med mitt ben bäst ni vill! För jag var bäst! Exakt! Och vi var bäst. Ja, jo, förlåt. Han tävlar med mig. Ja, men, Damon! Ja? Du ligger kvar på sjukhuset, du springer ingenstans tills på fredag. Det blir svårt med den där pinnen i benet. Exakt. Ja, du ligg där du ligger. Och så ringer vi på, eller vi hörs. Vi ses. Vi ses och hörs på fredag. Fredag, semifinal. Yes. Mm. Hälsa kompisen. Ja. Okej. Hej då, Simon. Simon. Ja, hälsa. Nej, Oliver. Jag tänkte. Nej, vilken strul det blir hela tiden. Ja, vad heter han nu då? Damon. Damon, så var det jag. Okej. Hej då, Damon. Vi ses. Vänta. Kan jag få era autografer? Jo, visst. Självklart. Ja, det kan du. På vad då? På benet. Skickar du in gipset så kan ju vi skriva på det. Ja, just det. Men det blir ju svårt. Man kan inte bara ta av och skicka. För det kan man inte, va? Nej. Men vi skickar med det på något sätt. Ja, men vi hörs ju på fredag. Vi hörs ju då. Så du får det efter fredagen på något sätt. Ja. Okej? Ja. Ha det bra, Diamond. Hallå! Ja! Du, Morgan. Har du sett? Har du sett? Jag kom på det. Jag vet vem strulmannen är. Ja, men det vet jag med. Ja. Strulmannen är ju strulmannen. Nej, det måste ju vara Kenneth. jo, nej, men jag tror det. Du håller på med det här hela tiden. Du tror att Kenneth är alla. Du tror han är ganska Kenta. Du tror att det är strulmannen. Kenneth kan inte flyga och slå volter i luften. Jag är övertygad nästan. Om någonstans. Så det? Strulmannen. Det kan inte vara Kenneth. Det går inte. Ja, det kanske inte var då. Mm. Just det. Men jag tyckte jag såg han på betong innan. Och vad då sa han? På dass! Jag var bara Kenneth. Eva menar jag. Kenneth, han är ute och... Nej, det men han fixar. Såg du att Eva hade historieboken i handen? Såg du? Historien om tippen, och då är det? Ja! Det är bra! Ja, vad är hit med boken, nej, Eva! Nej. Eva, hit med boken! Få den! Vad är hon då? Nej, akta på morgonen! Ja! Jag har henne! Vänta! Ja, men det var ju fint att vi kom! Vet ni varför? Vad var det jag sa? Vad var det jag sa? Sätt det här. Kenneth är inte strulmannen. Han är ju här. Ja, han är här, ja. Sitt fint. Åh, ska vi få saga? Jag tror det var på 1500-talet. Eller var det på 1600-talet? Eller var det på 1800-talet? Eller var det på... Var det på? I början av 1900-talet
så fanns det en kille som hette Morgan Einstein. Han hade ett mål här i livet och det var att bli ett geni. Han ville ha den smartaste hjärnan i världen. Men hur han än tänkte och funderade så kom han aldrig på något smart. Aldrig någonsin har väl 2 + 1 blivit i glass. Men Morgan Einstein, han gav aldrig upp. För att bli smartare än smartast så stack han till biblioteket för att låna en bok där han kunde lära sig allt. Nu äntligen skulle han läsa, läsa, lära sig, lära sig. Så han läste och läste och läste och så. 2 + 2 är lika med glass. Nej, Morgan, det är fel. Stackars Morgan Einstein. Men så kom han på det. Han behövde hjälp. Så därför begav sig Morgan Einstein till den kände hjärnskrynklapsykologen Lasse Freud. Lasse Freud bad Morgan Einstein slå sig ner i soffan. Och så förklarade Morgan Einstein sitt problem. Lasse Freud påstod hela tiden att det var hans mammas fel. Det var hans mammas fel. Men då kom Morgan Einstein på att det måste vara... Morgan Einstein hade inte träffat sin pappa på flera år. Till slut hittar de hans telefonnummer i telefonkatalogen. Nu var det bara att ringa. Så efter att Lasse Freud hade bestämt tid och plats med Morgans pappa Albert Einstein så begav de sig dit i ilfart. Albert Einstein hade inte sett sin son på många, många år. Och det blev ett kärt återseende. Albert Einstein, han förklarade alla sina smarta tankar för Morgan. Eva Einstein var en mycket underlig figur. Umsom skrattade hon. Umsom grät hon. Detta gjorde Lasse Freud mycket, mycket nyfiken. Det var inte så lätt alltid för Morgan att hänga med i dessa uträkningar. Nej, han ska inte vara nu. Lasse Freud, han blev så gott som kär i Eva Einstein. Eva Einstein berättade allt för Lasse Freud. Och Lasse Freud, han var mycket, mycket förtjust. Morgan Einstein, han trivdes som fisken i vattnet i Albert Einsteins laboratorium. På grund av alla Morgan Einsteins misstag så fann de varandra
Ja, Albert Einstein. Han heter ju egentligen Albert Kenneth Einstein. Och nu ville Albert Kenneth Einstein att hans son Morgan Einstein skulle bli delägare i hans genilaboratorium. Albert Kenneth Einstein och son. Och så fick Lasse Freud sin Eva Einstein och Morgan Einstein han blev till slut ett geni. Ja, så var det en lilla historien. Var det så? Ja, så var det. Men jag har varit... En till. Nej, jag hinner inte. Ja, men jag har viktiga... Jo, men jag kan väl läsa en till. Det har varit jätteroligt för jag var ju ett geni då. Det är nog enda gången. Ja, det är det faktiskt. Ja. Vad är jag var ju ett litet geni då. Ja. Jag undrar vem det är som är strulmannen. Vem det är? Ja, strulmannen är ju strulmannen. Nej, det är strulmannen, det är ju Kenneth. Tror du? Ja, det måste det ju vara alltså. Är det Kenneth? Nej, jag kan inte hålla med er i det här fallet. Alltså, för Kenneth är Kenneth. Strulmannen är strulmannen. Det är ju så är det ju. Ja, men nej, jag tror ändå att det... Jag tror också att det är... Du tror det? Nej, obolade, men det är ju... Du är så måste det vara, ja. Det måste så måste det vara. Och Kenneth strulmannen. Okej. Bevisa det då. Bevisa att det är det, för då tror jag på det, men inte annars. Ja, men visst, vi bara lurar hit honom. Ja, vi måste locka hit honom. Ja, vi ska locka hit honom. Ja. Vi. Nej. Ja, ja, nu har det. Så här va, vi bara... Nej, det funkar. Det funkar. Nej, just det. Det kommer aldrig fixa det alltså. För jag vet att Kenneth är... Akta! Vänta! Akta huset! Vilket strul! Hela affären håller på att ramla! Men håll in då! Håll in! Morgan, håll in! Affären rasar! Men ja! Håll in! Det är fall för strulmannen. Ingenting försvinner! Allt finns kvar! Ses imorgon. Klockan 9.